En fallskärmshoppare faller fritt utan att veckla ut fallskärmen. Hastigheten vi i meter per sekund ökar enligt funktionen. Så har vi v av t är lika med 80. Multiplicerar med n så det här med 0,88 upphöjt till t. Ja, det var den. Och det ska vara meter per sekund. Frågan är hur långt har hopparen fallit när hastigheten är 40 meter per sekund. Så behöver vi sträckan. Men vi måste hitta först t. Så har vi v av t är lika med 40 meter per sekund. Så vi måste lösa först t. Så har vi 80 multiplicerat med n så det är 0,88 upphöjt till t i parentes är lika med 40. Dividerar vi båda led med 80 så har vi 1 så det är 0,88 upphöjt till t är lika med 0,5. Alltså 40 dividerar med 80. Så det är båda led med negativ med 1 så det är båda led med 1 så negativ 0,88 t är lika med negativ 0,5. Multiplicerar vi båda med negativ 1 så har vi 0,88 så blir positiv båda 0,5. Och för att få bort t där uppe så tar vi log 0,88 båda led log 0,5. Sen den ska gå ner så har vi t log 0,88 är lika med log 0,5. Så dividerar vi båda led med log 0,88. Den är 1, så har vi t. Då har vi log 0,5 dividerar med log 0,88. Om vi räknar den så får vi ungefär naturligtvis ungefär log 0,5 dividerat med log 0,88 ungefär 5,4 sekunder. Men jag vill inte använda det. Ungefär 5,4 sekunder. Men jag vill inte använda den här ungefär. Jag ska använda den riktiga sätt. Så har vi sträckan då. Sträckan t. Är integralen av från 0 till t. Av 80. Multiplicerar med 1 så det är 0,88. Upphöjt till t. dt. Ni kan omvandla 0,88 till e så det blir lättare. Men jag tänker att visa först med min räknare då. Så. Så. Så vi har shift 4 där. Så. Så har vi 80. 1 så det här är med 0,88. Upphöjt till x. Så. Nej. Och just det. Kommatecken. Från 0. Kommatecken. Log. Ni prenumererat. Log 0,5. Dividerar med log 0,88. Så, kanske. Vi får se om vi får 120. Cirka 121 meter. Så har vi cirka 121 meter.
Som sagt, vi har inte lärt oss hur man vad heter det, integrera det. Så det kan vi göra är att vi omvandlar 0,88 till i, basen i. Så 0,88 kommer ihåg a, är lika med i upphöjt till ln av a. Så 0,88 är lika med i upphöjt till ln av 0,88. Så har vi här nu då, om vi tar här nu s av t, 0 till t där, så har vi 80 multiplicerar 1 subtraherar med e upphöjt till ln av 0,88 multiplicerar med t. Så har vi dt. 5,4 har vi sagt där ju. Så har vi 80 multiplicerar med t subtraherar med e upphöjt till ln 0,88 multiplicerar med t dividerar med ln av 0,88. Och det är från 0 till 5,4. Ser vi. Vi använder det än så länge. Så har vi 80 multiplicerar med 5,4 subtraherar med e upphöjt till ln 0,88 multiplicerar med 5,4 dividerar med ln 0,88. Subtraherar med 80 multiplicerar med det här 0 subtraherar med e upphöjt till ln 0,88 multiplicerar med 0, det här är 1, dividerat med ln 0,88. Sätter man i miniräknare då så får vi 118,99. Det är också 120, men om vi ska ändra den här, 5,4 är egentligen inte 5,4, det är log 0,5 dividerat med log 0,88. Egentligen är det. Så om jag ändrar allt det 5,4 log 0,5 dividerat med log, nej inte ln, log 0,88. Så exakt. Så får jag 120,874 som det står i en facit. Så använder man 5,4 som ungefär värde, ja, ni kommer också till 120. Men om ni vill ha exakta siffror som finns i en facit, så ni måste omvandla 5,4 till det exakta värde på det. Alltså log 0,4 dividerat med log 0,88. Då blir det bra.